Hej, jag är Roger och välkommen till det tredje avsnittet i Hur du spelar Dungeons & Dragons. Den här gången ska vi prata om strid. Jajamän, detta är en av de största delarna i spelet. En stor del av spelarhandboken handlar om strid och många klasser är fokuserade kring det. För vissa spelare är detta just det de gillar bäst om spelet. Ja, slåss! På dina äventyr kan du vänta dig flera sammandrabbningar. För att överleva detta, låt oss titta på reglerna kring strid och räddningskast. Återigen kommer vi använda Serio som exempel, men den här gången ansluter Lareline, högalvsmagiken, Winnie, gnomspjuvern och Grant, dvärgaklärken till sällskapet. Emellanåt på dina resor kommer du möta monster och fiender som vill skada dig. Gör det. Ibland är deras motiv berättigade. Winnie, vår gnomspjuver, har skapat en strid med det här vettepacket, för hon är uttråkad. Så nu går vi in i stridsfasen. Här brukar spelledaren be spelaren att kasta för initiativ. Du kastar en 20-sidig tärning, även kallad en D20, och lägger till din initiativbonus. Under strid turas ni om att göra saker. Initiativkastet påverkar i vilken ordning ni spelar. Ju större initiativresultat, desto tidigare får din spelare agera under strid. När alla fått möjlighet att göra något har det gått en runda. Därefter börjar en ny runda och sen fortsätter vi så till striden är över. Fiender kastar också för initiativ. Spelledaren gör detta åt dem, men istället för att kasta initiativ för var och en kastar han eller hon initiativ för en grupp identiska varelser. I det här fallet blir det en för vättarna och en för orkerna. Vättarna fick samma siffra som Lareline. Här avgör spelledaren vem som agerar före den andra. Och eftersom jag är en snäll spelledare beslutar jag att Lareline får agera först. Om två spelare däremot skulle få samma resultat i initiativ bestämmer de sinsemellan vem som går först. En sak till om initiativ. Om något som ska strida blir förvånad, till exempel den här dåsiga vätten och orkerna, kan de inte flytta eller agera under första omgången. De kan inte ens reagera förrän nästa gång det blir deras tur. Nu när vi vet när folk kan agera tittar vi på första stridsrundan. Det vanligaste du kan göra när det är din tur är att flytta och utföra ett agerande. Winnie har beslutat att göra detta. Hon går fram till den här vätten, väljer som agerande att attackera den genom att sticka honom i ansiktet med sin dolk. Du vet att oavsett om attacken träffar sitt mål kastar hon en D20 och lägger till relevant modifierare, plus 5, så hon får totalt 14. Olyckligtvis är detta under vättens rustningsklass som är 15, så hon missar. Rustningsklass är ett abstrakt nummer som beskriver en varelses möjlighet att försvara sig baserat på vad den har på sig och dess snabbhet. För att träffa en varelse måste du matcha eller få en större siffra när du attackerar. Om du lyckas med det får du kasta din skadetärning för att se hur mycket skada du orsakade. Men du kan göra mer än att bara flytta dig och ta ett agerande. Det finns 5 kategorier av aktiviteter du kan göra. Flytta, agera, bonushandling, interagera och reagera. Men du behöver inte göra dem alla när det är din tur. Vi börjar med flytta. I Serios karaktärsblad kan du se att hans snabbhet är 30 fot. Det förklarar hur långt han kan gå. Om du spelar på en karta med ett rutsystem motsvarar 5 fot en ruta. Det innebär att Serio kan förflytta sig 6 rutor uppåt och ned, åt sidan, samt diagonalt. Ja, diagonalt. För att förenkla rutbaserat spelande har speltillverkarna beslutat att förflytta sig diagonalt kostar en ruta, precis som andra förflyttningar. Strid kan också äga runt helt i huvudet, utan miniatyrer av spelare, med vaga beskrivningar av var karaktärerna befinner sig. Rutbaserad strid är mer taktiskt. Att spela i fantasin går fortare. Båda har sina fördelar. Om vi återgår till regler kring förflyttning. Att röra sig genom svår terräng, till exempel lera, kostar en extra fot varje gång du rör dig. Du kan också fördela ditt förflyttande, till exempel göra en attack mellan förflyttningar. Du kan falla platt i marken utan att använda din snabbhet, men att resa sig kostar halva din rörelseförmåga. Hoppsan! Serio gjorde precis något dumt. Han rörde sig in och ut inom vättens räckvidd. Eftersom han inte använde agerandet lösgöra tog vätten tillfället att utföra ett överraskningsanfall på honom. Han tog 7 skärande skada. För att förtydliga, under stridsfasen när en fiende lämnar ditt omfång för närstrid kan du göra ett överraskningsanfall, som vätten nyss demonstrerade. Låt oss nu se vilka andra ageranden du kan utföra. Ett översatt blad till svenska finns nere i beskrivningen. Till exempel, improvisera är ett typ av agerande. Låt oss säga att du vill försöka övertyga dina fiender att lugna ner sig och berätta att du inte tänker skada dem. Det är ett kreativt sätt att rollspela din karaktär. Du kanske inte alltid lyckas, men att pröva nya saker är det bästa med att spela D&D.
Du kan pröva vad som helst utan att hindras av spelets mekanik. Nu tittar vi på andra ageranden. Attack. Attack utförs i 2 steg. Först behöver du träffa din motståndare, sen kollar du hur mycket skada du gjorde. För att träffa din motståndare kastar du en D20 och lägger till en attackbonus. Du måste matcha eller få en siffra större än fiendens rustningsklass. Serio får totalt 15, så han får kasta sitt vapen skada. Ett långsvärd skada motsvarar en 8-sidig tärning, även kallad en D8. Han lägger även till sin skademodifierare. I det här fallet är det hans styrkemodifierare eftersom han använder sin styrka. Oturligt nog kastade han lågt och utgjorde bara 4 skärande skada. Men det var tillräckligt för att lämna vätten i ett blodigt tillstånd. Blodigt, vad betyder det? Ofta nämner inte spelledaren hur många hälsopoäng ett monster har eller rustningsklass för den delen. Men för att lättare hänga med kommer jag visa det den här gången. Vätten har 15 i rustningsklass och totalt 7 hälsopoäng. Hälsopoäng återspeglar en varelses hälsotillstånd. Så efter att ha mottagit 4 poäng i skada har vätten 3 HP kvar innan den dör. Om en spelare inte får veta hur mycket HP en varelse har brukar spelledaren berätta att varelsen är i ett blodigt tillstånd när motståndaren har mindre än hälften av sin HP kvar. Precis som i en riktig strid kan du inte veta exakt hur mycket en fiende är skadad, men du kan på ett ungefär uppskatta hur din motståndare mår. Det finns 2 typer av attacker, närstrid och distans. Närstridsattack är när du attackerar med närstridsvapen såsom långsvärd eller stridshammare. När du använder distansvapen, till exempel kastar eller skjuter pilar, gör en attack på avstånd. Om du gör en distansattack och en fiende befinner sig inom 5 fot från dig eller ligger på marken så kastar du med nackdel, för det blir svårare att träffa målet när de är för nära eller de ligger på marken. I det senare fallet har du en mindre yta att träffa än när de står upp. Och tvärtom, om du gör en närstridsattack mot en liggande fiende gör du det med fördel. Att kunna attackera på distans är alltså säkrare och taktiskt, men båda tillvägagångssätten har sina för- och nackdelar. Snyggt! Du kastade 20, och det är en kritisk träff. Det är en tursam träff som innebär att du träffar oavsett modifierare och ditt måls rustningsklass. En kritisk träff låter dig kasta skada 2 gånger, men du lägger bara till din skademodifierare en gång. Men om du kastar en 1 kommer du automatiskt missa ditt mål oavsett din modifierare och bonustillägg. Du kan också göra andra saker istället för en typisk attack, till exempel greppa eller knuffa. Så länge du har en hand fri kan du istället för att utföra en närstridsattack grabba tag i din motståndare. Det är en utmaning mellan din atletism och din motståndares atletiska eller akrobatiska färdighet. Om du lyckas blir din motståndares rörlighet lika med 0. Det betyder att du håller fast fienden. Om den som är fast vill göra något måste den först slå sig fri och lyckas med det innan den kan göra något annat. Du kan släpa eller bära en varelse du lyckats greppa, men din rörelseförmåga halveras då, såvida inte varelsen i fråga är 2 storlekar mindre än dig. Istället för att greppa eller slåss kan du knuffa ett mål. Om du lyckas med det innebär det att målet trycks iväg 5 fot från dig eller slås platt i marken. Vissa klasser når vid en viss nivå möjlighet att göra en extra attack. Detta innebär att de kan anfalla 2 gånger under attack och även fördela anfallen mellan olika mål för varje attack. Ett annat typ av agerande du kan göra är att rusa. Dvärgen Grent kan bara förflytta sig 25 fot när det är hans tur, men om han använder rusa kan han förflytta sig en omgång till vid samma tillfälle. Det innebär i det här fallet att han kan röra sig max 50 fot. Undvika låter dig fokusera på att undvika attacker. Det innebär att motståndare attackerar med nackdel tills nästa gång det blir din tur. Och du kan även göra räddningskast med fördel om de baseras på smidighet. Jag kommer förklara räddningskast senare i det här klippet, så håll till godo. Att använda agerandet lösgöra innebär att du förflyttar dig ur fiendens närhet på ett säkert sätt. Hade Serio tagit det här agerandet tidigare hade vätten inte kunnat utfört ett överraskningsanfall på honom. Det finns 2 typer av hjälpageranden. Det första är att du kan välja att ge en varelse fördel vid en färdighetskontroll tills dess det är din tur igen. Till exempel, dvärgen Grent uppmuntrar Lareline att övertala monstren att lägga ner sina vapen. Trots fördelen hon fick kastade Lareline uselt och istället förolämpade hon dem. Det andra sättet att använda hjälpagerandet är att bistå en allierad om de attackerar en fiende. Då attackerar din vän med fördel, men för att kunna göra detta måste du i din tur stå inom 5 fot från målet. Redo låter dig vänta med ett agerande och utföra det om kravet på din specifika omständighet uppfylls. Till exempel, Grant gjorde sig redo att attackera vilken fiende som helst som närmar sig honom eller Lareline. Lareline spenderar sin tid med att jämra över att gruppen hela tiden hamnar i dåraktiga slagsmål. När det är vättarnas tur återhämtar sig vätten längst bak från sitt tillstånd av förvåning. Under tiden närmar sig de andra vättarna spelarnas karaktärer. Grant använder sitt reagerande och utför sitt förberedda anfall. Attacken träffar.
Grant dödade en vätte med en tursam träff, men en annan vätte närmar sig och Grant kan inte göra något eftersom han har slut på reageranden. Han får tillbaka sitt reagerande nästa gång det är hans tur. Under orkernas tur återhämtar de sig från sitt tillstånd av förvåning. Nu börjar en ny runda och vi börjar om med turordningen. Det är Winnies tur. Medan fienden är distraherad förflyttar hon sig utom synhåll och väljer att gömma sig. Hon kastade 17 i stealth. Det är mer än fiendens passiva perception som lyckas med att gömma sig. Fienden måste i sin tur använda minst ett agerande att söka och hitta henne. Detta innebär att hon är trygg för tillfället. När det är Serious tur använder han en helande trolldryck. Han återfår 4 i hälsa. För att öka sin HP ytterligare använder han sin bonushandling till att aktivera sin klassegenskap sparade krafter. Vilket innebär att han får kasta en D10 plus sin klassnivå för att återfå hälsopoäng. Han återhämtade 6 HP, men eftersom hans maximala hälsopoäng är 12 kan han inte överstiga den siffran. Han kan inte använda den här egenskapen igen heller förrän han genomgått en kort eller lång vila. Bonushandlingar är sammanhangsspecifika ageranden. Du kan använda dem när speciella egenskaper, trollformler eller färdigheter tillåter dig att göra det. Det är nästan som att få ett extra agerande, med undantag att du kan bara utföra en bonushandling per tur. Så tänk på vad du väljer. Interagerande är enkla små ageranden som du inte vanligen skulle behöva nyttja ett vanligt agerande för att kunna utföra. Till exempel trycka på en knapp, plocka fram ett vapen eller säga några korta ord. Men beroende på vad du vill göra och omständigheterna kanske spelledaren bestämmer att du behöver ett helt agerande för att utföra det. Till exempel, att dricka en trolldryck kräver att du plockar fram den ur din ficka och dricker dess innehåll. Det är rimligt att tänka att du behöver ett helt agerande för att utföra den handlingen. Det innebär att handlingar i sig kan ha eller få konsekvenser. Till exempel, om du har möjlighet att använda 2 saker samtidigt kan du plocka fram ett vapen som ett interagerande. För att plocka fram nästa sak under din tur måste du använda ett agerande. Det innebär också att även om du kan nyttja extra attacker kan du bara kasta ett vapen som en attack, såvida du inte har ett vapen i varje hand förberedd. Reagerande. Detta är en annan typ av sammanhangsspecifikt agerande. Inte många förmågor, trollformler och egenskaper klassas som reagerande, men de innebär att du kan genomföra dem när som helst, även när det inte är din tur. Trollformen sköld kan användas som ett reagerande. När det är hans tur gör Grant slut på den skadade vätten. Under Lerolins tur använder hon trollformen brinnande händer på de resterande fienderna. Trollformler är komplicerade, därför sparar jag dem till ett annat avsnitt. Men för att förtydliga, vissa trollformler är så kraftiga och täcker så stora områden att varelser måste aktivt försöka motstå dem. Det är här räddningskast kommer in. Låt oss säga att detta är orkernas tabell för räddningskast. Trollformen Lerolin just kastade utdelar 3 D6 i skada. Hon kastade totalt 15 eldskada, vilket är tillräckligt för att kremera en av orkerna samt vätten. För att motstå trollformen kan orkerna kasta ett smidighetsräddningskast. Om de matchar eller får en siffra som är större än trollformelns DC halveras skadan. DC är en engelsk förkortning för svårighetsgrad och representerar i det här fallet hur svårt det är att motstå den trollkunniges magi. En av orkerna lyckades med sitt räddningskast så han tog emot halva skadan, men eftersom det blev ett decimaltal avrundas talet nedåt till närmaste heltal, så 7. I D&D så avrundas alla decimaltal neråt såvida inte reglerna säger annat för trollformen eller egenskapen. Räddningskast används inte bara vid trollformler utan även andra effekter såsom färdigheter, sjukdomar, till och med fällor. Överlag används de för att motstå en effekt som täcker ett stort område eller något i en rustning inte kan skydda dig ifrån, till exempel hjärntvätt eller manipulation. Aj då. Orken har tvingat ner Lerolin ner till 0 HP, men oroa er inte, hon är inte död än. När det är hennes tur kommer hon få kasta dödsräddningskast. Om hon får 10 eller mer räknas det som en framgång. Under 10 är ett misslyckande. Om hon kastar en 1 räknas det som 2 misslyckanden och om hon tar skada i det här tillståndet räknas varje träff som ett misslyckande. Eller 2 om skadan är kritisk. Med 3 misslyckanden kommer hon förblöda och dö. Men om hon får 3 framgångar kommer hon återhämta sig och vakna inom 1-4 timmar med en hälsopoäng. Om hon har turen att kasta en 20 kommer hon omedelbart återfå en HP och medvetande. Hennes vänner kan hjälpa att stabilisera henne om de agerar med färdighetskontrollen medicin och får 10 eller mer. Annars kan de hela henne. Om hon får minst en HP är hon räddad samt återfår medvetandet. Vanligen finns det gott om tid att rädda en karaktär från att dö, men omedelbar död kan också hända. Om din karaktär tar emot skada, får 0 HP och den resterande skadan är lika med eller mer än din maximala HP, då dör den karaktären direkt. Till sist kommer här ett extra tips. Du kan slå fiender medvetslösa istället för att döda dem. När en varelse får 0 HP vid en närstridsattack
Var tydlig med avsikten för spelledaren, då kan varelsen falla till marken medvetslös istället, men dess hälsotillstånd är då stabilt. Så, det är hur strid fungerar i D&D. Jag har pratat på eftersom det finns så mycket att säga om ämnet. Jag har inte gått igenom allt, men jag har fått med det viktigaste. Om du sett de 3 första klippen i den här serien kan jag säga att du är mer än redo att gå med i ett spel som nybörjare med en förskapad karaktär. Men fler videor är på väg med mer kunskap du kan dra nytta av. Efter dem kommer jag gå igenom hur karaktärsprocessen går till så du kan skapa din helt egna karaktär. I nästa avsnitt kommer jag gå igenom äventyr och utrustning. Innan jag avslutar klippet vill jag bara säga att om du gillar den här videon, var snäll och ge den tummen upp. Prenumerera om du vill veta när framtida videor släpps och kommentera längre ner om du har något att säga. Tills vi ses igen, Roger över, Roger ut.